ovetenskapliga testen. Vilket kräftbete är bäst? Och för att vi ska göra det här på så vetenskapligt sätt som möjligt så måste vi ha givetvis en referensbur i varje lina. Vi kommer att ha tre burar. Och ha lite annorlunda vete i de andra. Och vi kommer att köra en vegetarisk. En vegetarisk lina. Lina. Och så kommer vi köra en köttlina. Häng med! Testa! Och kolla vad som händer. Första buren, första linan. Fisk, referensbur. I första buren. Banan. Bananerna är fina. Frågan om du ska ha med en skalet. Jajamän, vi tar skalet med. Det är fasen, det är klart. Och jag mosar in den här i sådär va. I kanon tror jag. Banan. Och så kör vi en hel banan. Och så kör vi en hel banan, ja. Det är klart, för fasen. Med skal och allting. Jajamän. Så bur nummer två. Banan. Bur nummer tre. Potatis. Det ska vara bra skit, jag har hört. Både kokt och grov potatis. Självklart. Potatis. Jäkla massa potatis. Vi tar lite till va? Men till när jag säger att vi kör färsk potatis. Fint ska det vara. Fint ska det vara. Bur nummer tre. Potatis. Ser lite roligt ut. Fisk såklart. Referensbur. Fisk. I den andra. Korv. Och vi slår på stort. Vi kör både falukorv och grillkorv. Korvar i mängder. Korv alltså. Korv går han helt till. Korvbur! Bur nummer tre, andra linan. Köttbullar! En jävla massa köttbullar. Bur nummer tre, köttbullar. Då lägger vi. Korv. Korv, ja. Korv. Två. Fisk. Fisk. Länder det? Ja. Köttbullar! Mamma ska ha en, eller? Nej, Ikea. Ikea? Där. Så. Åh, hej! Kom. Tänk om kräftarna smakar korsen. Och då var det dags för den vegetariska linan. Och vi börjar med potatis. Redo? Japp. Och i mitten? Fisk. Referensburen med fisk. Banan! Klar? Ja. Har man hört så mycket snack om vad som ska gå och inte gå. Ja. Nu är det blivit test. Nu är det dags att lägga sin odds på det här. Ja, går bäst. Tror du att det är den vegetariska linan med potatis, banan och referensfisk då förstås?
Eller är det köttlinan med köttbullar från Ikea? Eller falukorv? Eller fisk som är referensbur? Lägg en kommentar under filmen. Vad blir din gissning då? Min gissning? Ja. Jag vet, jag har hört en himla massa historier om potatis. Men jag kan tänka mig att det kan funka. Men jag vet inte. Men falukorven tror jag slår högt alltså. Ja, men jag är likadant där på potatisen. Mest nyfiken är på bananen faktiskt. Ja. Mm. Hur den går. Men jag tror ändå köttlinan går bäst. Köttlinan? Ja, jag tror det. Ja, vi får se imorgon. Ja. Häng med då. Häng med! Köttbullar! Åh oh, fan! Köttbullar, locka kräftor. Kolla den! 15 som fan! 1, 2, 3, 4, 5! Köttbullar är inte odugligt. Trevligt. Nu kommer vi mellan buren då, och då är det ju fisk. Nu är det fisk. Fisk, locka kräftor. Fisk, locka kräftor. Men det visste vi ju. Ja, oh, ja, absolut. Vi får räkna sen. Men det är ju betydligt fler än köttbullar. Ja. Korv. Korv lockar kräftor också. 1, 2, 3, 4, 5 va? Ja, 5 tror jag. Ja. Banan. Banan! Lockar inte kräftor. Det lockar inte. Fisk. Det lockar. Ett rönsbur. Lockar. Potatis. Lockar faktiskt kräftor. Du ser. Inte så många. Men det lockar. Två stycken. Kräftor äter gärna kött, gärna fisk, ja, jag säga. Ja, och kött. Och kött, ja. Ska vi ta och göra en räkning? Det tycker jag. Ja. Och då räknar vi lite noggrannare. Fisk, referensbur för den vegetariska linan. 8 stycken. 8 kräftor, fisk. Vegetarisk. Potatis. Potatis. 1, 2. 2. Potatis. Och bananbören. Ja. 0. Det gick med torsk. Där har vi lunch också. Bananer klarar vatten. Ja, det klarar den alltid vatten. Ja. Bra. Köttlinan korv. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken! 6 stycken! Korv funkar alltså! Köttbullar! Köttbullar! 2, 3, också 5 stycken! Och referensburen på köttlinan fisk. Det som var några miljoner. Det kändes som det, ja. 18, 19, 20, 21! 21 stycken! Ja, fisk är ju bäst, men det går nog att fiska kräftor på vad som helst. Det gör nog det. Utan banan. Utan banan? Ja, utan banan. Vad slår du vad på? Du slår vad på potatisen. Ja, och nej, du, ja, jag var ju, jag trodde du var nyfiken på banan. Ja, det var jag, men jag trodde nog att köttet skulle slå. Ja, och jag sa ju att korven. Ja. Skulle jag tro var bra. Ja. Nu har ni sett en ovetenskaplig vetenskaplig test. Ja.
konstaterat egentligen att fisk i buren är nog ändå det bästa. Favoriten. Tack för att du har tittat och här kommer uppspaltat hela listan.